Goddagens, Niklas säger här. Välkomna till dagens avsnitt. Vi ska kolla på en sak här som visar sig att jag har berättat fel i tidigare avsnitt faktiskt. Från den 29 januari i år så gjorde jag ett litet fel. Så att innan ni fortsätter titta på filmen här så måste ni hoppa tillbaka och titta på det här avsnittet som heter MinecraftNiklasA.com nummer 80. Och titeln är Meron om 1.5. Och det har gjort ett litet fel där, så jag hoppar tillbaka och kollar på den filmen och sen så hoppar ni tillbaka till den här filmen. Och så ska vi titta på vad det var som jag sa fel där helt enkelt. Sådär ja, jag tycker inte om saker, om jag har sagt något fel i filmerna här så måste jag ju korrigera det va. Och saken var ju den att det var det här med glas. Och jag satte ju ihop glaset fel. Titta här, det var ju så här man skulle sätta ihop glaset för att få det färgat ju. Jag höll ju på med någonting helt annat där i den 29 januari i år då va. Så gjorde jag ju fullständigt fel när jag skulle sätta ihop och få det färgade glaset. Så här är det man gör. Man sätter ju naturligtvis de 8 glasblocken runt om och så färgen i mitten och så får man färgat glas så här va. Enkelt va. Så det var tusen jag höll på med då den 29 januari det år, där har jag faktiskt ingen som helst aning om. Man kan få de här glasen, kan man få snygga sådana här glasrutor också faktiskt. Så att det blev hur coolt som helst ju. Hur kunde jag ha missat detta, att man skulle sätta det på det viset? Men i vilket fall som helst, det är ju jätteskoj att Mojang uppenbarligen tittar på mina filmer då. Eller gör de det? Jag har faktiskt ingen aning. Jag tror den här inflytten har kommit från mer än från mig faktiskt. Ärligt talat. Men det här är ju supercoolt va. 1.7. Ja, vi tar med tusan på banan snart. Och nu har vi färgat glas också. Kan det bli bättre? Vi ses snart igen.